Ja, välkomna till Ackelmans magasin som vi den här gången gör tillsammans med NUAB, Norrtälje Utvecklings AB. Och NUAB verkar ju för att få ett så bra företagsklimat som möjligt i kommunen. Vi stöttar lokala initiativ och engagemang för att stärka näringslivets förutsättningar i kommunen. Och nu delar vi ut 3 stycken stipendier till personer, företag och organisationer som gör insatser, ska göra insatser för att just skapa ett bättre, större engagemang. Så välkomna, så kör vi på. Ja, välkommen Pascal Letter, Stadsbruk Roslagen. Tack snälla. Vad är Stadsbruk Roslagen egentligen? Ja, det är ett initiativ för att öppna upp och ge bästa möjliga förutsättningar för grönt entreprenörskap i vår kommun och stad. Målsättningen är att? Att odla mer grönt och få till mer ekologiskt och närodlat i nära och i stadsmiljö. Vem är Pascal Letter då? Pascal Letter är en halv fransman och svensk som har varit bosatt delvis i Frankrike som i ung ålder, men också bott i många år ute i Vaxholm. Ja. Och så för 3 år sedan så flyttade vi hit med sambo och 2 barn. Det här Stadsbruk, finns det på andra håll? Det gör det. I hela landet så ploppar det upp initiativ nu i liknande form. Just Stadsbruket som konceptet vi har använt oss av finns i Malmö och Göteborg just nu. För det här är inte som jag har sett på Söder i Stockholm, stänger man av en gata och ställer ut lådor som befolkningen, invånarna får odla i. Det är inte så det här är. Nej, precis. Då pratar man om stadsodling som har mer fokus på social hållbarhet. Stadsbruk har ändå en väldigt stort fokus på ekonomisk hållbarhet där man försöker utbilda nya gröna entreprenörer som ska delvis eller helt kunna försörja sig på sin odling. Och sen får man en tillgång till en yta, en odlingsyta som är cirka 200-250 kvadratmeter där man får praktisera sina nyvunna Man köper kunskaper. In sig så att säga. Ja, det kostar 25 000 kronor att vara med i programmet. Mm. Och då får man tillgång till utbildningen och också testbädden, testmiljön för att och meningen är att man ska få fram en ekonomisk modell redan här, att man får en erfarenhet och en känsla av vad man vill, vilken riktning man vill gå och en liten kalkyl som gör det lättare för att ta nästa steg när man vill expandera. Då kan man flytta till ett område som man då har skaffat själv då, eller får hjälp att skaffa? Eller? Ja, precis. Vi försöker ju hjälpa på alla möjliga sätt, likt en inkubator, att stå bredvid dessa nya härliga entreprenörer och hjälpa dem på alla möjliga sätt och vis. Och delvis då att identifiera och hitta nya platser att kunna växa på. Jag har ju sett, tittat där uppe och det är flera företag, småföretag som jag känner igen namnen på. Det är ju kul. Ja, det är jättekul. Ja, kan du nämna några? Ja, vi har ju Systrarna Matjord bland annat som är verksamma då i år i vårt program och som också tagit över gårdsfiket vid Färsna gård nu. Ja. Där de serverar 100% grönt i fiket, så att det är helt växtbaserat. Och så har vi Kärrodlat Roslagen som har kört i år tillsammans med Katarina Holmberg från Norrtälje Musteri. Ja, just det. De har tagit en annan inriktning och nischat sig inom snittblomsodling. Ja. Som är också en sån här jätteproblematik i vårt samhälle där nästan 80% av alla blommor vi köper idag är importerade. Ja. Och det här är ju också ett initiativ som ska upplysa och influera oss att tänka annorlunda och handla annorlunda. Ja, just det. Nu finns det här i Färsna. Ja. Ser du andra områden i Norrtäljeområdet om vi säger så? Ja, men definitivt. Det här är ju ett projekt som också, det är ju till för människorna, invånarna. Det är ju stadens projekt det här. Vi ska skapa bättre mat, mer lokalt. Vi ska inspirera våra barn att lära sig. Vi har en generation som har gått förlorad här i kunskap.
Så att det är också ett sätt att som visar ut i Norrtälje kommun som är geografiskt väldigt stort, så har vi ju jättefina möjligheter att placera den här stadsnära odlingen även i trakter som Rimbo eller Hallstavik och ja, etc. Så att, att identifiera och se där det kan vara möjligt, och där skapas ju också gröna mötesplatser, integration och väldigt fina värden som, ja, just det, som ger mervärden för alla. Hur ser det ut inför 2022? 2022, ja, alldeles strax så ska vi ju öppna antagningen då, så att det ska bli spännande och alla är välkomna. Alla som har en känsla av att de har haft en dröm någonstans om att odla än mer än på bakgården, kanske i mer kommersiellt syfte, är välkomna att ansöka till Stadsbruk Roslagen nu. Så att, och från det så kommer vi ta ett urval då kring, ja, vem som kan få tillgång till att odla till nästa. Ja. Du har du många förfrågningar eller? Ja, vi har inte öppnat upp. Nej, det, så det blir alldeles, ja, det kommer, okay, här i veckan eller nästa vecka. Så att, sen har man då ända fram till sista december att ansöka då. Så att, vi söker framförallt folk som brinner och har ambition och vill. Det handlar om. Resten hjälper vi dem på traven. Så. Här skulle du se en hälsning från Bino Drammen. Tjena! Bino Drammen, kommunstyrelsens ordförande här. Jag har haft förmånen att få vara en del av NUAB-stipendiernas jury det här året. Och det har varit både roligt men också väldigt, väldigt svårt. Det har kommit in massvis med spännande nomineringar på bra och fantastiska företagsidéer som kan växa här i Norrtälje kommun. Vi har landat i 3 stycken olika, och alla ni 3 som kommer få årets stipendium, ja, ni har visat framfötterna lite, lite extra. Så ett stort grattis till er från mig och från hela Norrtälje kommun, så hoppas vi verkligen att ni uppskattar företagsklimatet och gör allt ni kan för att växa och anställa så många människor som möjligt. Så återigen, stort grattis till årets NUAB-stipendiat. Ja, Pascal Letter, Stadsbruk Roslagen. Det är en ära att få utdela ett stipendium från NUAB, 25 000 kronor. Och jag önskar dig lycka till i fortsättningen med det här. Stort tack. Och jag ska be att få läsa upp nomineringen då, som vi har skrivit. Genom att öppna upp och odla på oanvända marker i och omkring stadskärnan ger det möjlighet för flera med intresse av odling att bli gröna entreprenörer. Projektet ska inspirera, ge kunskap och stötta till stadsnära odling. Det lokala grönsaksutbudet motsvarar inte den efterfrågan som finns, varför Stadsbruk Roslagen kan bli en plantskola för flera. På så sätt är projektet av stort intresse för hela Roslagsbygden. Norrtäljen 4 oktober. Och Thomas Ackelman, Tommy Collin, Lena Norman, Bino Drammen och Carl Djurborg. Jättefint. Varsågod. Tack snälla. Tack. Lattes. Tack.